är på Mantorpark. Sista SSC-racet för året. Allt eller inget, känns det som. Satsa på alla hästarna på en gång, tror jag. Nej, men det var väl ett tufft kval. Det är klart att fyra var lite sämre än jag hade hoppats på. Jag hade hoppats kolla topp tre då, men det var så jäkla tajt och vi hade kanske inte tagit pool, men som sagt topp tre. Men fyra är bra och nu är vi med i matchen där liksom. Så att, det kommer bli två häftiga race, tror jag då. Man vill ju liksom inte stå i första kurvan och det där är ju en klassisk position på STCC-finalerna tyvärr. Det är mycket som händer i första kurvan. Ganska tråkigt hit. Jag hamnade bakom Ekblom med sin biogasbil och den gick så mycket fortare på rakan. Så att jag fick bara åka där bakom och hade väl hoppats på att Fredan skulle lägga in en riktig stöt på Dahlgren. Men den kom aldrig riktigt. Så att, ja, det var kanske inte ett drömscenario inför andra hitet där. Men jag har gjort en tabell här vad som gäller inför hit nummer två. Det känns som att jag måste vinna, så får inte Dahlgren vara bättre än fyra. Och vi har tvåa, får inte Dahlgren vara bättre än sjua. Så... känns som det blir att gå för seger. Vi hade väl inte riktigt den sucken i det och vi skulle väl kanske varit lite längre fram, men vi kämpade oss igenom det. I Östra Isen så diskuterade vi lite, vad ska vi göra, vad tycker du jag ska göra, så Rickard. Alltså, både du och jag, vi blev tvåa, trea så många gånger, så det finns liksom ingen, det finns ingen anledning att planera för att bli en andra plats eller tredje plats, utan det var full attack. Nej, men det, nu är det bara lämna hjärnan kvar i trailen och sen sticka ut och köra. Jag skrek ju i lurarna att jag måste ta en plats till för att vi ska vara svenska mästare. Och jag låg allt på ett kort där på Patrik Olsson och smet förbi på inne i kurvan. Men det är magiskt. Det är helt sjukt. Jag grät faktiskt i bilen när jag gick över mållinjen och tog min fjärde titel och får ju ta min första STC-titel tillsammans med West Coast Racing och tog min fjärde titel också. Fyra titlar. Du får förra året.
jämnt. Skönt just nu. Det blir fest ikväll kan man säga.